så många stycken som låg i lumpen samtidigt var jag, Ola och Magnus. Ola var vanlig sån här skitbevärdning. Jag och Magnus var befäl. Men vi såg in det samtidigt i alla fall. Och varenda helg så var vi hemma hos Victoria fika. Det var så himla skönt när man låg ute i, ska dra lumpen i stora sämhet. 30 grader kallt, så här, 7 dagar utan att tvätta sig och så vidare. Då låg man och tänkte på, åh vad skönt, kommer helgen ska hem till Victoria fika. Nej, det gjorde man inte, man låg och tänkte på man skulle överleva liksom. Men det var i alla fall skönt att komma hem till Victoria. Så den här låten den heter, var ska vi fika nu? Blues. Vi tar på oss glasögonen så vi får lite extra, tycker jag.